Ja, det blev en ganska hetsk debatt mellan dig och Jimmie Åkesson. Hur ser du på det så här i efterhand? Ja, det hade väl varit bra om Jimmie Åkesson inte hade gormat så mycket så att jag inte kunde berätta vad jag menade. Det hade nog blivit tydligare för tittarna också. Men Jimmie Åkesson leder ett främlingsfientligt parti som har rötterna i den svenska nazismen. Det tror jag inte någon har någon annan syn på. Och Svenska språkrådet har ju också definierat vad ordet blåbrun innebär. Och det är ju när höga partier öppnar upp för främlingsfientliga partier i Sverige och i andra länder. Ja, nej, men det är ju en debatt som har pågått ett tag där Miljöpartiet nu konsekvent då kallar oppositionen för blåbruna. Och det är ju uppenbart att det är mig han syftar på när han menar det bruna. Och det är ju att kalla mig för nazist. Och jag accepterar inte det. Och jag frågade honom rakt ut om han kallar mig för nazist. Och han ville inte riktigt stå för det. Och det är väl bra om det också. Tycker, ska man använda den typen av begrepp, den typen av väldigt, väldigt starka uttryck, då är det bättre att man står för det fullt ut. Och det gör han inte. Och det tycker det blir väldigt tydligt. Tar du det personligt på något sätt? Ja, han kallar ju mig för nazist. Det är det han gör, även om det är indirekt. Och det är klart att jag blir förbannad då. Ja, det är ju inget nytt begrepp som Bolund använder. Det är ett vedertaget begrepp. Så ja, det är antagligen att det stör väl Åkesson då, naturligtvis. Kommer du fortsätta använda det begreppet? Det blåbruna är inget nytt som sagt, och det kommer jag säkert göra vid några tillfällen. Det är som mobbing på skolgård. Vi är folkvalda, vi är vuxna människor, vi ska föregå med gott exempel. Man söker lösningar på samhällsproblem och gör gemensam sak där man tycker lika. Och tycker man inte lika så gör man inte saker tillsammans. Men att hålla på och tjafsa om vilket parti man gillar eller inte, det är bara dumheter. Det finns många begrepp som är vedertagna. Det betyder inte att de är lämpliga. Och brunt, det är nazismens färg. Och att då, som då ansvarig för demokratifrågor i regeringen, smeta brun färg på oppositionen, alltså det vill säga förknippa oss med något av de största övergreppen på mänskliga rättigheter och på 6 miljoner judar under förintelsen. Det är inte en värdigt en demokrati som Sverige. Och jag tyckte det var bra att Jimmie Åkesson höll Per Bolund ansvarig för vem han anser vara brun, vem han anser vara nazist i svensk politik. Ja, det var ju ett mycket aggressivt utfall där från Åkesson, och det får stå för honom. Är det rätt att kalla Kristerssons regeringsunderlag för blåbrun? Det får du fråga Per Bolund. Vad tycker du? Jag tycker att det viktiga är att diskutera sakfrågorna. Jag tror inte att den här typen av hetsiga utfall imponerar på tittarna. Nej, jag bryr mig inte om sånt. Utan allmän smutskastning av sina politiska motståndare, det får andra syssla med. Jag håller mig till sakfrågorna. Men hur ser du på att du sorteras in i begreppet blåbrun? Ja, som sagt, jag tänker inte ens bry mig om det där, utan jag är helt fokuserad på sakfrågorna. Hur ser Sveriges problem ut? Vilka lösningar finns det? Vilka partier vill medverka till lösningar? Där befinner jag mig. Smutskastning får andra syssla med. Att använda det begreppet tycker jag är helt självklart. Men är det synonymt med att kalla Jimmie Åkesson för nazist? Nej, det har jag aldrig gjort heller. Det var han som hittade på det i stridens hetta.